Aftonbladet har köpt en bil. Jag fick en sak nollet här. Jag fick en sak nollet här. Berätta, vad är det som har hänt? Det som har hänt är egentligen två olika saker. Sen tidigare har det blivit en tillståndspliktig demonstration. Så de skulle ha det i lugn och ro. De har haft det tidigare, inte haft problem. Några från den här demonstrationen har varit och gjort besök hos de boende här inne. Vilket man får göra, det är så att säga ett stängt boende, men man kan hälsa på. Detta hände idag också, när man bara hälsar på. Och en man som har fått beslut att han ska utvisas kände sig desperat, tog gisslan på två personer. Dessa två personerna är kvar inne i byggnaden. En är på något sätt skadad. Därför har vi räddningstjänst och ambulans på platsen också. Vi vet inte riktigt hur skadad och exakt vilka vapen får vi återkomma med. Har det använts vapen vid det här gisslantagandet? Någon typ av vapen har använts. Det är inga skjutvapen, utan det är något stickvapen liknande. Det vi gör i nuläget, vi försöker få tag i gärningsmannens advokat på hans egen begäran. Och efter det så hoppas vi att allting ska lösas upp lugnt och fint. Den här personen som har tagit två personer som gisslan, har den personen ställt några krav? Inga krav mer än att han önskar prata med sin advokat. Kommer han få göra det? Vi försöker få tag i advokaten för att lösa detta på ett fredligt sätt. Vad gör ni nu från polisens sida mer? Nu avvaktar vi och tar omfallssituationen. Om någonting annat skulle kunna hända så är vi beredda på det. Hur stor insats är det här från polisens sida? Den är klassad som en särskild händelse. Vilket gör att vi använder de resurserna som krävs. Vad är det för resurser som ni har här på plats nu? Vi har folk som är särskilt utbildade för att kunna hantera gisslansituationer, fritagande. Vi har förhandlare som ska kunna hjälpa till så att vi på ett lugnt och fint sätt kan lösa detta. Hur går det i förhandlingarna? Så långt har vi inte kommit ännu. Det är advokaten vi avvaktar och ska ta på först. Ni har alltså ingen kontakt med den person som har tagit två personer som gisslan? Vi har viss kontakt med honom via fönster eller liknande, men inga så att säga direktkontakt. Det är språkförbistringar och tolkar som också ska fram, så, och det tar sin tid innan vi får fram detta. Och det är bättre att det är lugnt och fint än att det går bråttom. Hur allvarlig är den här situationen som du säger det? I och med att det sägs att någon är skadad där inne och vi har inte riktigt kunnat läkarundersöka honom, så vet vi inte hur allvarligt, men vi får avvakta och se. Något annat att tillägga? Vi tar det senare, så fort jag vet något så får vi reda på detta. Tack. Det här med kamouflageklätt folk in på tomten omkring här, det ser ju väldigt... Det ser nog värre ut än vad det är, men det är väl... Alltså vi vet ju aldrig, så alltså, vi rustar ju alltid för det värsta och hoppas på det bästa. Om någonting skulle hända så ska vi vara förberedda på detta. Är det GM eller skadad? Vet inte. GM, tror jag. Det tar snart i kedja.
Det är det inte. Var det Jens? Kan du berätta vad det var som hände här idag? Ja, som jag berättade tidigare så började det med att man skulle ha en demonstration här på platsen som var tillståndsgiven, och så hade de. Två ur det här sällskapet från den här demonstrationen var inne och hälsade på deras landsmän och kompis som fanns där inne. Och man har rätt att ta besök på förvaret här. Och när man var där inne, de här två kompisarna, landsmännen, så hände någonting. Exakt vad det är som har hänt där, det vet vi inte. Det är en, han som är försvarstagen, tar dessa två, så att säga, vänner och kompisar i, som gisslan. Viss tumult uppstår där. Någon blir rispad eller på något sätt ytligt skadad i buken. Den mannen är nu förd i sjukhus. Har du några uppgifter om hur många det är som har blivit skadade? Vad vi har förstått så är det en man. Den andra kompisen försvann till ett annat rum och höll så att säga lugn och gömd där. Vi fick viss kontakt med gärningsmannen. Det han uttryckte som önskande var att få kontakt med sin advokat. Vi jobbar vidare på det. Få kontakt med advokaten. Fick tag på honom telefon. Och telefonkontakt uppstod mellan gärningsmannen och advokaten. Och under deras samtal så släpper gärningsmannen sin kniv. Eller det han hade som tillhygge, och sätter sig i en stol. Och då tar vi oss snabbt in i byggnaden och säkrar den och griper då gärningsmannen helt odramatiskt. Så ni fick alltså gå in i byggnaden för att kunna få loss de här två personerna som suttit som gisslan? Ja, alltså situationen var ju över. Som du säger, utan polisen kom in, och när man kom in i byggnaden så satt den här misstänkte gärningsmannen lugnt och fint i stolen, helt odramatiskt gripande. Han hade så att säga gett upp, kan man kalla det. En person som var gisslan ringde till en person i demonstrationen här utanför. Kan du bekräfta att det har skett ett sånt samtal? I början när vi kom så är det röra, men viss kontakt har där funnits. Alla de här känner ju varandra. Så det kan troligtvis stämma. Enligt det här telefonsamtalet så ska både den här personen själv och gärningsmannen ha varit skadade. Vad vet du om det? Det vet jag inte, utan det är att en man är skadad, jag vet det. På tillfället. Hur upplöstes den här situationen? Även att han fick kontakt med sin advokat under telefonsamtalet, la han från sig sin kniv eller det värsta föremålet och satte sig lugnt i en stol. Vi fick reda på den här informationen, tog oss in i byggnaden, säkrade den och grep gärningsmannen, och den skadade för en ambulansvård. Vad kommer hända med den här misstänkta gärningsmannen? Han är ju nu gripen, misstänkt för misshandel, olaga hot och liknande. De andra två som var med där inne i byggnaden, så att säga gisslan, kommer också föras till polisen för förhör, för att utreda vad det egentligen som hände. Finns det någon brottsmisstanke mot dem? Inte i nuläget. Har ni någonting som tyder på att de här tre personerna ska ha agerat i samförstånd? Inte i nuläget, utan det är det vi ska försöka utreda. Vad var det egentligen som hände? Har någon uppgift om vilka relationer de här personerna har till varandra? Inte mer än att uppfatta att de är landsmän. Mm.